So, Professor, when did you start building your UFO? It's not a UFO if you build it, stupid ass. Det här är ju inte riktigt. Det är ju någonting. Uninformed, ordinary, extremely information. Jag vet inte. Jag ska kolla vad UFO betyder. Unidentified flying object. Och det är du ju inte ifall man har gjort det själv. Nej. Så Pokémon failar lite grann. Extra. Okay, so I'm going to say goodbye now.